Vad är det som du blir inspirerad av när du skapar din konst? Jag blir nog väldigt inspirerad av naturen. Jag har rötter uppifrån Norrland och har varit ute mycket i naturen och vandrat. Och jag älskar att hålla på i min trädgård. Och det inspirerar mig i mitt målande. Och jag kan se att det finns både i mitt silver och i mitt målande. Och även så har det tillkommit att måla fåglar. Och jag har en man som fotograferar fåglar och vi samarbetar en del och där får jag också mycket inspiration. Men framförallt att se former och färger i naturen, det inspirerar mig.